Och som ni alla säkert ser så händer det väldigt mycket just nu i omvärlden när det gäller omställningen till grön energi. Nytt för oss och med, när det gäller batterier är att det också börjar komma in batterier i energiomställningen med energilager. Ett exempel är hur Vattenfall börjar göra lite större investeringar i batterier. Tidigare så har man sagt att litiumjonbatterier är för dyra för att ha som energilager. Men det finns delar, speciellt när det gäller att ha kvaliteten på, och man vill ha mycket snabbare övergångar och kunna tvätta nätet. Där passar energilager väldigt väl in. Så det är en ny marknad för oss som vi har börjat notera och arbeta mer med. Men sen det som är tydligast är ju hur bilflottan mer och mer börjar ställa om sig. Tittar man på antalet elbilar som säljer så är det fortfarande inte så mycket. Tittar man på vad alla siktar att 2030 så ska Volkswagen ha alla sina modeller som elbilar. Och det är världens största biltillverkare än så länge. Ännu mer kanske det också drivs i Kina. Där är det ju inte lagstiftning och koldioxid som är huvudproblemet, utan där är det för smutsiga städer. Så där är det mycket mer direkt som driver. Så där har vi ju sett att nu börjar det röra sig. Nu vill vi inte missa det här fönstret, utan vi får faktiskt spänna musklerna lite grann. Det har också följts väl med att vi haft en kul och bra utveckling inom vårt batteriprojekt. Nu under hösten, i början på hösten eller slutet på sommaren, kunde vi se hur våra fördjupade resultat med Uppsala universitet påvisade att vi är verkligen på rätt väg. Och att det här med state of health är någonting som vi faktiskt får preliminär väldigt spännande data på. Inte bara state of charge, som är det som jag har jobbat mest med tidigare. Och med de resultaten så har vår dialog både med mindre aktörer som AGM och Ducosi, som är bolag i vår storlek och lite större, men även med dialogen med vår lite större elektronikkomponenttillverkare, tagit framsteg som vi känt att nu så behöver vi faktiskt positionera oss lite bättre. Vi har även kommit igång och kommit längre med produktifieringen, bland annat med Vinnova-finansiering. Så det som vi ser att vi behöver göra och som är anledningen till att vi vill börja skala upp lite grann här, är då att ta fram tuffare och bättre marknadsföringsmaterial främst med AGM. Och det låter ju som att vi kanske ska göra fräcka broschyrer, men det är alltså mäta som vi behöver göra och bygga mer testdata för att kunna visa upp hur bra det här funkar. Men vi ser också att vi vill bredda vårt samarbete med andra batterileverantörer. AGM är en liten aktör som passar väldigt bra i det här skedet och för små serier. Men att komma upp till de medelstora, till exempel, så har vi börjat ha en liten dialog med Saft, en fransk aktör, och se till att vi kan rulla det effektivare. Men även fördjupa och förstärka dialogen med potentiellt tagare, som då komponenttillverkare, där vi har en, men där vi vill prata med fler lite noggrannare, lite djupare. Samtidigt som att det ska följas av vår teknikutveckling. Så vi ser att vi vill växa lite granna, utöka med en test- och utvecklingsingenjör som helt enkelt ska göra mycket av de här testerna för marknadsföringsmaterialet tillsammans med AGM. I praktiken kommer det vara att vi anställer en teknisk säljare för instrument för att flytta om lite i organisationen, så att vi tar en av våra riktigt starka resurser internt och flyttar hit genom att ta in en ny resurs som jobbar med försäljning. Och sen en som jobbar mer med teknisk affärsutveckling just kring att driva de här dialogerna med de olika små och stora aktörerna. Företaget AGM, vilket kan du bli företaget? AGM Batteries, det är ett bolag som sitter uppe längst upp på toppen i England, i Skottland. Som vi har samarbetat med ganska så länge. Det är de som vi först, eller de som vi har stoppat vår sensor i ett kommersiellt batteri. Så det är de som gör kommersiella batterier med vår sensor i liten skala idag. Så det är
det började med att det lite större amerikanska bolaget ville se funkar det i praktiken på kommersiella batterier. Och då gjorde vi de testerna tillsammans med AGM redan då för 1,5 år sedan ungefär. Vi jobbar med två strategier. Dels lågvolym, det är där som vi gör mycket själva för att ta oss framåt och visa hur det funkar och ta de första marknadsandelarna. Och det gör vi då tillsammans med AGM. Och vi ser att här kan vi ta för små nischprodukter, komma i stort sett hela vägen och börja med försäljning på små serier av energilager, power tools, bussar eller specialbilar. Yes. Så att ni gjorde detta i lite serier att svara på frågan, funkade det? Vad var resultaten då? Jag kanske går lite snabbt fram här. Jag har förutsatt att ni har läst våra pressreleaser och så. Ursäkta för det. Precis. Men det som vi kunde presentera nu i somras var att det är två saker. Dels har vi tidigare, och det var under förra året, sett att vår sensor, när vi stoppar i den i en kommersiellt tillverkad cell, så påverkar den inte batteriets prestanda och den kan hålla tätt. Det var den första frågan som vi fick när vi började prata om det här konceptet med större batteritillverkare och med vår komponent, vår större amerikanska bolag. Och sen så har vi noggrannare tittat på hur mycket mer information får vi ut. Och där har vi gjort, och det var de mätningarna som vi kunde presentera nu i somras, att vi ser jämfört med voltmetrisk mätning att vi har mycket mer information. Att vi ger information både på state of charge på ett mycket exaktare sätt och även börjat se och börjat dokumentera att state of health, hur batteriet livslängd är, att där kan vi också bidra mer. Men det är att göra de här resultaten tydligare och få tydligare marknadsföringsmaterial är en av de bitarna vi ska göra med. Nej, batteriet blir inte bättre, men du kan styra batteriet mycket bättre. Så att du för vissa applikationer, anledningen till att vi har power tools här, så finns det vissa industriella, lite större power tools där att få ut effekt är det allra viktigaste utan att skada för mycket. Men, och då vill du komma närmare gränsen på vad som är möjligt utan att du startar en brand. Den typen av möjlighet är det. Så vi har ett mycket bättre diagnostiskt sätt att mäta hur batteriet mår. Så det är att styra effektivare. Så i de beräkningar som vi gör så är bara genom att ha effektivare styrning så kan du minska dina marginaler. Och redan där så upp till 25% längre körsträcka är vad vi ser kan bli potentiellt möjligt för en elbil då. Vi tittar på litiumjon och ett par olika varianter av dem. Men främst litiumjärnfosfat är en av dem som vi tittat mest på. Yes. En annan fråga är att du sa att de här testerna av den gjordes bland annat för att amerikanska komponentföretaget visade om det fungerade. Yes. Vad tyckte de om resultatet? De tyckte det var bra resultat, det är därför som vi fortsätter vår dialog. Det var de som finansierade den studien med AGM. Så där är den dialogen är bättre och starkare. Men vi har också kommit ifrån, vi har lämnat teknikscouting och ska komma in i andra delar av organisationen och det tar lite tid. Just Teslas batterier är väldigt små. Det vi har mest data på och där vi ser att vi ger mest effekt är på det som man brukar kalla pouchceller, som är de flesta andra biltillverkarna. På sikt definitivt även Tesla, men vi har börjat med större celler. Då det är praktiskt mycket enklare. Yes.
tekniken här, och vet om jag får medlet, men jag har läst på allt som jag har skrivit, så det är det. Men vad som är intressant här, det var det du skrev bara för någon månad sedan, och har ju nu när det gäller våra kraftnät. Mm. Och det är någonting som har jobbat med under väldigt många år. Och EU är ju på gång, alltså hela vårt system egentligen med förnyelsebara instrumentell kraftproduktion och annat. Och det backar upp, så att säga, går ner till väldigt små nät, även mindre nät. Vattenfall är intresserad, så att säga. Och jag blev introducerad här. Jag tror det var Casimo som hade en dragning upp i Stockholm på Grand Hotel. Jag var där på en konferens med Svensk Energi. Bland annat jag fick den här inputen. Och jag är glad, för jag har pratat mycket om det här, att det kommer att bli stora behov av backup och relativt små enheter också. Så det tycker jag är en intressant marknad. Har ni analyserat denna marknad? Vad ni kan förvänta er? Det är ju ett långt projekt, och jag vet, för den omställning som vi har i Europa är ju väldigt omfattande. Det är mycket gnissel och gny, men den kommer för att vi ska kunna få till den här förnyelsebara och hantera den förnyelsebara. Så det var mycket intressant för mig. Har ni gjort någon egen analys av det, eller har ni fångat upp det? Vi har börjat analysera. Vi är absolut inte... Vi började väl titta på det här för ett drygt halvår sedan. Mycket för att AGM, vår samarbetspartner, ser att de kan positionera sig väl där med en ny batteritypp som de... Så de har gjort den analysen, och tillsammans med dem så har vi sett att regulatoriskt så är det kanske mycket snabbare att komma ut på den marknaden, i alla fall liten skala, än i alla fall storskalig bil. Det är en helt annan typ av regulatoria när det ska sitta en bil kontra ett batterilager. Så därför så ser vi ju att vi kommer kanske mycket snabbare till marknaden med småskaliga energilager, en högvolymsbatteri. Så den, och det har vi nystat i och sett lite vilka som behöver vi samarbeta med. Men vi är i början fortfarande. Ja, det var, jag blev väldigt glad när du tog upp det i alla fall. Jag pratade om det internt. Det är en applikation som är definitivt möjligt. Ja, nej, men den är väl på vår radar, och vi har börjat dra i det. Mm. Mm. Tesla i bräschen, den såg jag som löste till att stå. Ja, det är liksom globalt. EU har ett väldigt stora projekt för det här, en agenda som har sagt en mycket gnissel och gny om det här. Vi etablerade liksom, har svårt att ta till sig det här, och det är mest idag inte riktigt vakna än, men det är nog dags att man vaknar upp ordentligt så att man kan göra det. Ja, vi upplever att det börjar röra sig i de kontakterna vi har. Det är roligt med branschen, jag har jobbat med det här. Kanske vi ska prata mer efteråt. Ja. Men i alla fall, med hur vad som händer på omvärlden och vilken strategi som vi har, då är vi beroende hur snabbt vår komponenttillverkare kan agera. Så då har vi upplevt att vi vill kunna gasa, men vi vet inte riktigt hur mycket och inte riktigt när. Att hitta en flexibel lösning där vi ändå kan ha lite mer muskler är vad vi eftersträvat. Så när vi sen, och det här är mycket grovt uppdelat, tittat på olika typer av finansieringslösningar, så självklart så tycker vi det är roligast med att stå på egna ben, så att fortsätta ha krav eller ha kraft i att driva den egna försäljningen av mätinstrument som vi gör. Det ska vi självklart fortsätta med, för där har vi väldigt mycket fördelar med att vi verifierar vår teknik och ingen utspänning för aktieägare förstås. Det som är svårt är att våra kunder är universitet. Så även när vi har kunder som säger att det här vill vi ha, kan det ta även längre än året för dem att skaffa den typen av finansiering. Så det är svårt att prognostisera. Men vi jobbar självklart mycket med det fortfarande. Anslagsfinansiering, att hitta bidrag, jobbar vi också mycket med. Det har ju också fördelen att vi slipper spä oss själva och ägarbasen. Men det tar mycket tid av oss, så vi gör det lagom mycket eftersom vi tar personella resurser. Och det är också väldigt svårt att organisera. Nu så är vi ju det steget där vi har varit duktiga på att ta halvmiljonstypen av belopp från Vinnova och EU. Men vi
siktar nu på den lite större och då är det ännu högre konkurrens. Då ska man upp i den översta 20-delen. Snitt 4-5% brukar vi finansiera. Så även om vi har starka ansökningar så är det ingenting vi kan räkna med. Nyemission, det är ju den typen av finansiering som gjort hittills i två omgångar. Kostnadsmässigt är det ganska dyrt att skaffa pengar, speciellt om man ska jobba med garanter. Men det är hyggligt säkert, men inte lika säkert nu som det varit tidigare. Vi har sett att flera bolag haft svårare att fylla sina nyemissioner. Nackdelen är att det oftast är en ganska kraftig nedgång i kursen direkt när man gör sin nyemission. Att man tappar sina 20-30% ner till den kursen som man sätter. Och det blir ju då självklart en utspädning för existerande aktieägare. Men för specifik finansiering och så är det ju fortfarande något som vi ser är möjligt och något, ett av de verktygen som även fortsättningsvis vill kunna ha. Men sen så har vi under året sett att det kommer andra sätt att finansiera som i Sverige inte varit så vanligt men som i Europa varit lite vanligare. Men där det nu börjar ske mer och mer här också. Och då är det att jobba med riktade konvertibler knutna till en teckningsoption. Jag ska berätta lite mer om det upplägget som vi har med European Select Growth Capital. Dels är det lite billigare. Man behöver inte jobba med garanter och andra typer av kostnader. Så det väger vi in att vi faktiskt kan nyttja mer av kapitalet i bolaget. Det är hyggligt säkert. Det finns en uppsida då för alla med den här typen av teckningsoptioner. Nackdelen är att i kursuppgång så kommer det finnas någon som ligger och säljer av aktier. För de går in med kapital men de vill sedan omsätta sina aktier. Och om vi får dålig likviditet i aktierna, om det inte är mycket handel, då kommer det att ligga still och då kommer vi inte kunna ropa av vidare om vi vill. Men vi ser det som en bra grundplåt att kunna ha den här typen av avtal och vifta med när vi pratar med andra aktörer. Så lite kort om det förslaget som vi då har, som vi också pressmeddelat med det, så jag bara sammanfattar det här. Då siktar vi på att göra en första tranche om 10 miljoner. Knutet till den så får även investeraren motsvarande 50% av emissionen möjlighet att köpa motsvarande 5 miljoner teckningsoptioner. Och teckningsoptioner har precis samma karaktär fast 75%, 7,5 miljoner, går även till existerande ägare. Och det är just de här två bitarna knutna till första tranchen som gör att alla sitter i samma båt. Löpande kommer sen ESGO att konvertera sina konvertibler och sälja av med en viss rabatt. Och då får vi helt enkelt en möjlighet att få finansiering direkt. Vi får 10 miljoner direkt vid utbetalning. Sen så kommer den här konverteringen gå olika snabbt beroende på om det är många som handlar och snabbare om kursen går upp och inte alls lika snabbt om kursen går ner eller det är lite viktigt. Och de här 9% som de har, det baseras då på ett referenspris som helt enkelt tittar på vad är det som har handlats med 15 dagar bakåt. Så lite grann kan man se det som att vi med den här aktören gör en nyemission fast vi smetar ut den över tid. Istället för att ta all risk på en gång och sitta och bestämma nu ska vi ha en nyemission till den här kursen så låter vi det ske över tid helt enkelt. Det blir den här typen av 9% under en lång tid som är kostnaden då, eller vad man ska säga. Teckningsoptionerna. De får ett lösenpris på 130%. Jag kommer ett räkneexempel senare. Löptid på 5 år. Kommer handlas på aktietorget. Precis likadana optioner till existerande ägare som till vår investerare och inlösen vid 5 tillfällen.
Och sen har vi den här möjligheten att fortsätta kalla på någon mer tranche om vi vill, som gör att vi har möjlighet att skala upp om vi tycker att det behövs. Eller får vi till exempel in en rejäl summa mjukt kapital, så blir det här inte lika aktuellt. Händer det väldigt mycket på marknaden, så är det väldigt tryggt att kunna gasa lite snabbare. Så på hela upplägget så får vår investerare rimligt eller okej betalt när de kör sina transcher. De kan använda de här 9%. Men deras stora uppsida, som de ser det och som upplägget är att det är på de här teckningsoptionerna som de faktiskt kan få lite fart. Så på det sättet så blir de ju en finansiär som kommer att vårda kursen. Och sen har vi möjligheten till våra fler transcher. Och det är en av anledningarna till att vi vill gärna ha den här möjligheten, är för att kunna i våra dialoger med till exempel det här större amerikanska bolaget visa att vi kommer inte sitta i kläm när det gäller finansiering. Ni kan inte vänta ut oss i ett avtalsförhandling, som ofta annars kan vara ett problem när man små bolag gör man med stora bolag. Så då kan vi visa upp att vi har lite finansiella muskler. Vi börjar väl få lite dåligt om tid, va? Så vi hoppar inte igenom det här. Ni får läsa på själva. Jag kan däremot visa upp hur det kan se ut med ett tidigare bolag som har gjort det här. Och bara gå igenom de här stegen. I det här fallet så skrev de på ett avtal. Inte något hände med kursen. Sen fick de sin första utbetalning. Under den här tiden så handlas det, men inte så mycket av den här investeraren. De vill gärna bara ligga på 10-15% av handeln. Så här tog det lite tid för dem. Sen efter sommaren, då tog det fart igen. Och redan här så hade de fått ut alla de här aktierna som de motsvarade 30 miljoner i det här fallet. Och kunde starta sin andra tranch, så de kallade det direkt. Här så började handeln med deras teckningsoption som utsläpptes här, och den följer förstås kursen senare. Här kom teckningsoptionskrav. Men det som är intressant då, istället för att göra en nyemission till ett pris här, så blir det här som till den här kursen som det utsläpps. Och sen när man gör tranche 2 och tranche 3 så sker det ju hela tiden till en mer rättvis kurs. Så det blir ju mindre utspädning eftersom man, ifall kursen går bra, än om man hade tagit allting på ett bräde i en nyemission. Och det tycker vi också är trevligt och bra för alla existerande ägare. Förutom att man då sitter i samma båt, med att också få möjlighet till teckningsoptioner som kan fara iväg om kursen far iväg över sina 130%. Så, sammanfattningsvis så vill vi göra den här första tranchen där vi har aktiviteter som vi känner att nu är det bråttom att komma igång. Och så tycker vi att det här avtalet att kunna kalla till mer ger en bra grundplåt, ett säkerhetsbälte för vad som händer i omvärlden. Och en större styrka dialog med de aktörer som vi pratar med och med nya aktörer. Så, ännu mera frågor. Förlåt ordförande, jag har försökt vara snabb. Det var alldeles utmärkt.